Jag talar naturligtvis om programmet Arvinge okänd och Kattis Ahlström. Välkommen! Hej! Hej Kattis! Hur känns det? Just nu är det lite skakigt, men annars känns det fantastiskt och lite overkligt. Du kommer prata om hopp, medmänsklighet och värme på julafton. Varför vill du fokusera på det? Jo, men det vill jag. För det har ihop med julen främst. Men också för att jag tycker att det är extra viktigt faktiskt just i år.